Då hade du inte varit färdig än, då hade du
40 år till och räknar. Tack för att du får det. Ja, det var en liten pendel. Inga efter. Jag tänkte på i kyrkan när vi hade konserten. Att konserten, den var skaplig. När man tänkte efter på sångerna, på musikstyckena. Alla hade de mer eller mindre anknytning. Jag väntar vid min sockel. För ofta är det inte skapt och suttit i sockelden. Och en som jag särskilt tänkte på, det var när kören här, Shine heter det, när de sjöng den här skotska. Det har Sven, vad är du? Du där, och Bosse, och Barbro, och jag. Vi var och gick i Skottland 1907. Och det har vi ett minne ifrån när vi var på avslutningskvällen. Och den här sången sjöngs. Det finns så brett spektra över skapning. Så det är helt fantastiskt. Stig, har du varit med ända från början? Ja, så till vila. Att jag var ett år för ung. Ja, det har du alltid varit. Det är för nu. Det var så att jag var med redan då på det sättet att Henrik Andrö, som var med första året, han var biträdig pappa från det. Så han lärde mig skaldagen och skaldsången. Så den kunde jag redan 1921. Och att jag var så roligt att vara med i kåren. Stig var inte med och satt igång skaldkåren 61, men han hade legat lite nere. Men i Stig kunde man alltid gå. Han ställde upp för vad han kunde. Under alla år har han gjort så. Jag tänkte på en annan sak. John Andersson figurerar ju i många sammanhang. Bland annat var det ju på utställning. Men han startade med en egen skapkår tidigare. Var han hittade tidigare? Nej. Ja. Det sa Erik Lundin till mig nämligen. Att John Andersson startade en kår tidigare som inte blev klar. Men det var att han liksom har förklarat. Nej, men det var något. Men, jag ser ett kort för att men han var med 1916, då tror jag det var han var med och skapår i Linköping. Sen han skapade under hotet, tror jag. Ja, det var John Andersson i alla fall. Han har ju varit först med det mesta. Ja. Här i Kista. Jag kan säga så mycket mer. Jag tycker det är fantastiskt att kåren fortfarande har den livskraft som den har. Den är störst i distriktet, överlägset största kåren i distriktet. Och det är jätteskojigt att det orkar hålla på. Det är klart att när man slutade som ordförande så var man lite orolig i föregående. Men ja, hon får sköta. Och så tror jag att vi har resonerat, alla vi som har varit ordförande under min tid. Jerker, Bosse sa det här om dagen. Jag gjorde som du sa, de får sköta sig nu. Så är det vet Nille när de håller på i 25 år. Ja. Jag ber att gratulera skapkåren till en framgångsrik verksamhet och lycka till. Jag brukar alltid förbereda mig, som jag säger. Det är bara en vals, den att det var till den över natten och han har förberett sig timmar för den, som jag säger. Men jag har inte en liten natt. Att få vara med och fira en jubilar, det är stort. 80 år kanske inte låter så mycket, men det är hög ålder i Kisas föreningsliv. Det finns givetvis de föreningar som har startat mycket tidigare, men många av dem har upphört, som icke med Kisa scoutkår. Alltså är det en aktningsvärd ålder för en aktiv förening. För egen del har ni hört tidigare lämnat tidigare idag också, bara för några minuter sedan när man kom in, som 12-åring i Kisa scoutkår. Nu kan jag tala om hur det gick till då. Det var så att jag fick en lapp. Jag var nedkallad till Kalle Bimbo som hade cykelreparationsverkstad under i källaren i Eriksborg. Och där fick jag en lapp av honom ungefär så här. Och där stod det då när det var 9, 10 eller 12.
pojknamn på, det behöver ju inte göra någon historia av, men jag fick den uppgiften att söka upp de här grabbarna och fråga om de ville vara med i scouterna. Det var ingen lätt uppgift för en 12-åring som gick, om man gick man i fjärde eller femte klass och sånt där. Nej, det tror jag inte. Jag började inte skolan på. Och så blev jag färre några grabbar. Så var det. Och det har fortsatt. Och det är några år sedan dess. Och de har känt sig som Kisa Scout även idag. Enbart är medlem. Vad det har givit mig. Alla dessa upplevelser. Tänk att du står och pratar om här. För då får ni höra på mig resten av natten. Om någon vill höra den får ni höra med hem ikväll i så fall. Men det jag skulle ha tonvikt är något som jag kallar förtroende. Jag ska koppla det till ett evenemang i ett läger som vi kallade Kindafället 74. Vi var ett antal yngre ledare och ett antal alltid unga seniorer. Vi ville... Det sa vi nu tydligt. Vi ville både planlägga, organisera och genomföra ett kårläger. Och det blev stort. Ja, kvar papper. Vi var 90 personer i matlaget. Det är många på ett läger. Vi fick ett förtroende av kårledningen att göra det här. Även om kårchefen ibland hade sina synpunkter och åsikter så lät han oss ta besluten och vi står till svars för de konsekvenser som besluten innebar. Och det tror jag är det man lär sig på, att få ansvar fullt ut. Men ändå känna att det finns ett stöd bakom. Det finns faktiskt en episod, en banal sådan, från det här Kindafället. Ni vet att när man närmar sig slutet på läget, det är mycket att se fram emot. Men som ung ledare och senior, då är man alltid vaken länge. Och sen väldigt trött dagen efter. Och det är på de sena kvällsstunderna som givetvis idéerna blomstrar. Och den sista kvällen så kom någon att ljusa idén. Vi river mattältet. För det skulle underlätta packningen. Dagen efter. Och det behövs inte mycket för en sån där god idé. Men nu kom ifrån. Det var sista av. Så revs det där rast. Det kom ut några äldre ledare och undrade vad vi höll på med. Vi insåg att de kunde inte stoppa det. Vi gick och las. Vad hände dagen efter? Det hällde regnade. Och där fick man ett tag. Man tog ett beslut. Man fick stå på konsekvenserna. Och det innebär att det var arbete med att torka alla dessa tält och barn och allt möjligt. Det var lite... lärdom av detta. Kindafället 74 gav många minnen och det gav ett resultat. Det gav också en ledarstam som förde scoutkåren vidare som jag ser i 3 decennier. Och jag ser också och vet också att den ledarstammen har burit frukt och det finns ledare redan idag och bra bit in i 2000-talet. Ser vi nu här. Men jag vill bara det, jag har ingen present, men jag vill tacka alla scoutkamrater i Kisa Scoutgård vad åren som scout har givet. Och jag vill tacka för det förtroende som jag har fått att vara ledare och leda kåren under ett antal år. Det har varit otroligt givande, hoppas att fler ska få det och ha ansvar. Tack så mycket. Thank you.
familjen som har allt. Va? Dessutom så har han sin bästa ting i skogen. Vad kan förstå. Det är inte så lätt. Och det är ingen var fruktad om du trodde det. Kanske behövs. Jag tänkte så här då att jag vet inte, det är någon som inte har varit på vägen någon gång. Upp en hand på dig. Har ni varit på vägen? Ja, okej. En. Ja. Ja. Men ni andra då, då vet ni förstås vad det här är va? Tror ni kanske? Ja, jag tänkte så här, vi kan försöka dra en lägerdag. Det börjar. Nille får komma in också. Och hjälpa mig. Ska jag koka gröd? Ja. Det börjar med uppbyggnad av läget. Då börjar man ju ha handskar, Nille. Är det? Mycket bra. Mycket bra. Det är rätt stor. Kan det bli så? Ja. Vad behöver man ha mer då när man har börjat att bygga då? Ved då? Det måste man ha. Det måste man ha. Vad behöver man ha mer då? Förmodligen mer snö då? Mera snö. Mera snö. Det blir tufft. Ja, det blir tufft. Ja, sen ska ju våra kära barn ha ett mellanmål då. Och då måste man ju ha saft. Ja, så någonting till. Och sen har det. Ja, och så knepar man ju på då. Och bygger upp det här då. Och sen går det fram till eftermiddag. Då kommer det att susa regnskur då. Visst. Det ska jag ta. Ja. Och ja. Det börjar ju bli då så här att en annan printer kanske inte funkar när man reste det här börjar då. Då måste man ju ha lite reparationsgrejer förstås. Ståltråd. Silvertejp va? Lite varietejp måste du ha med. En tumskap så blir det bra. Vatten, vass har vi väl använt någon gång, men inte dumt. Ja, dumt, då kan man bli sådana. Och man fortsätter att bygga, och knivar har jag alltid saknat när man är ute sådär. Speciellt vassa. Mycket vassa, ja. Men ingen kniv utan plåster. Annars kommer ni det. Ja, vad ska vi ha mer då? Jo, så måste jag ha mer snöre förstås. Ja, det gör vi ju. Ja, det var det jag visste. Och det måste vara mer mellanmål. Ja, varsågod. Sen drar det ihop sig till matlagning. Köket. Har jag aldrig använt en gryta för köket i alla fall. Ja, det gör sig inte. Utan det gäller ju handskar. Är det? Ja. Ja. Du har varit in här i våran förut, tror jag. Ja. Det är nästan lika långt som vi var i kärnan. Ja, bra. Sen går det ju fram till kvällen då. Ungarna har gått lax och tappat och något och sådär. Så börjar man höra det plaskade buskarna. Så kommer ledarna tassandes ner till köket. Vad vill du ha då, Nille? Kaffe och en god kaka. Men så har man då lite nystund också där va? Så måste man ha lite ljus. Visst. Tändstickor och tända med. Ja, det är kanske högt och annat också. Det där var egentligen vad jag ville uppfatta mig ifrån backen då. Men sen representerar jag också Kisa Rotarklubben. Och då har vi varit inne på samma tema. Fast ni har inte så mycket då, utan jag tänkte här kan ni vara om ni ska riva i alla fall. Wow. Ja. Varsågod. Tackar. Och med det så önskar jag då lycka till ytterligare några år framöver.
Det är lite gott tycker jag, Skansen, just nu. Lycka till. Tackar! Det är roligt att få vara här och få bara känna att man är Kisa Scout. Och jag kan egentligen bara stämma in i det Jerka sa, det här med att få fullt förtroende och få växa med det och känna att man har ett stöd hela tiden om det är så att det går fel. För det gör det, titt som tätt och har gjort. Men för mig var det jag menade då. Men att jag har känt att jag har haft ett stöd hela tiden. Och, det, och känner att jag har det fortfarande. Det blir fel ibland nu med. Jag brukar fixa till senare. Jag har med mig en present från Folkunga Scoutdistrikt. Och det var precis som Kurt sa, det är svårt att hitta på en bra present. Men vi tror att vi faktiskt har kommit på någonting som kåren behöver. Vi har haft en hel del kurser i gården här under det senaste året. Och det finns en sak som jag har saknat väldigt mycket, så att nu har vi åtgärdat den. Men det här har inte ens blivit. Nej, det här var inte. Nej, det var ju lite. Ska jag lägga upp bilden här? Jag vill nästan se. Att föra kåren vidare, all framgång och
20 åren som återstår till 100-årsdagen. Här är en liten gåva från Laurens. Låt oss nu springa fyrfaldig leve för Kisa Skalos på 80 år. Vi blåkula Sverige, leve Sverige, leve Skalosrörelsen, leve Laurens. Leve dem! Bra! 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 Det är en sång som jag alla kan, men jag lärde mig den för absolut 80 år sedan. Och den är förändrad i text och färg, det är det verkliga där. Och jag vill sjunga den för er, så vi lärde den då. Det vore jättetrevligt om vi kunde få träffas. Går det bra på lördag? Ja.
Och på lördag förmiddag sitter jag där och två seniorer, det var ju lite snabbt, det var ju sommarlov och några var ju nyhemkomna från det stora lägret. Så där det gick. Men i alla fall under nästan tre timmar så sitter vi där och utbyter erfarenheter, upplevelser och tankar och vi berättar om lite hur vi gör och vad vi gör. Så det är bara helt apropå. I veckan nu så dampte ner ett brev med något konstigt frimärke under den gössan. Och öppnar och då klackar det ju till inne. Och så får man ett antal scoutmärken då. Ja, typ om vi har så här med folkunga och så vidare. Jag har inte hunnit att byta en. Arm menar du då? För att det var någon ber som var fel. Men i alla fall, man får ett antal märken och ett litet brev och så vidare där. Och på något sätt är det ju rätt fantastiskt faktiskt att vart man än åker på det där jordklotet nästan så bara lyft luren och försök att hitta något som det står scout om. Plötsligt så har man vänner. Någon som man har något gemensamt med. Jag kom ju på när jag kom hit att min gamla halsduk, den låg ju på hyllan precis jämte, va? Men i hastigheten, för jag var ju tidsoptimist då, alltså. Det gick. Utan bara farten så åkte ju den här på. Vad ger man en 80-åring? Ja, men det med hårda leksaker, det har man ju passerat, det är ju helt klart. Va? Och raggsocker till allihop, det tyckte jag var lite för mycket. Du var inte 80 år. Ja. Ja, jag var lite sent ute som vanligt, för det var i bilen igår kväll. Jag kom på att jägar, så jag måste ju ha något med mig. Så jag ringde till våran Roland och ikonen där som håller det här med scoutmärken och skjortor och så vidare. Och det är nämligen så att i Vetlanda så har vi tagit fram, det syns väl inte så bra allt för alla här. Ett eget litet märke i storlek med våra folkliga märken så Vetlanda scoutliga och sen är det då det här krösariset som man säger här igen. Lingonriset. Och det är så att säga ja, symbolen och överlämnat till en sån. Vi firade 40 år förra året och det var vi väldigt stolta över. Till sista scoutkår, 80 år. Lycka till i framtiden från Vetlanda scoutkår. Tackar. Kanske fler på Vetlanda. Det är inte långt att åka. Jag har ju åkt i 10 plus år före. Så vi köper ett busskort här inne. Jag tillhör ju de som har tillbringat många läger ihop med Kisaskampor. Både som liten skamp och som lite större skamp och som köket i Kejsar var alltid jättebra. Vi satsade på lite innerpöglar i år. För innerköket. Handduk på ungsluckan med meddelande att ni fyller 80 år. Sen när man började bli assistent på läger och så här, då skulle man ju alltid ha en sockerkaka med sig till det här jävla fejket. För köket där när barnen hade gått och lagt sig. När ni stämmer av jubileumsfejandet så kan ni ta sockerkaka. Lycka till i framtiden. Ja, jag hade inte tänkt att säga någonting, men jag känner så pass mycket för Kisa skapor. Så jag var tvungen att säga någonting. Felet att jag står här, det är Lennart, skulle jag. Jag kom nämligen in till Gösta Lantven som var nyanställd på år 1972 och köpte kall till lägret på Torna. Och då tänkte jag på Anders och våran Karin då, att det skulle vara roligt om de fick vara med i någonting här nere när vi flyttade ner. Jag pendlade emellan då i några månader. Vi flyttade in i oktober hit. Ja, så Lennart, det går jättebra om du gör det för tid. Det har ju varit all stående frågan så att det blev ju så när vi kom ner här så Anders var ju då först och kom in. Och jag fick hjälpa till då på juniorerna.
Och det sinkade inte förrän jag liksom var med i det här och tyckte det var jätteskojigt. Kisa Scoutkår har gett mig väldigt mycket. Scouting överhuvudtaget har gett mig oerhört mycket. Framtidstro, det har gett kamratskap som, ja, man kan inte beskriva vad det har gett oss. Jag har haft nu förmånen att jobba i en scoutkår i Linköping och Skäggetorp i 20 år. Och ingenting går upp mot Kisa Scoutkår. Det är någonting speciellt. Jag har varit med och byggt det här huset. Jag har inte gjort så mycket, men man har fått ha barnen här och jobbat med dem. Som jag tror. Och jag har också fått utvecklas. Jag fick gå Gilwell och jag har gjort, varit med i utbildningsteamet i Folkunga Scoutkår. Så att jag vill väl säga att scouting har gett mig och min familj väldigt, väldigt mycket. Våra barn är då tillsammans med scouter. Vi är en scoutfamilj. Och det vill jag tacka Kisa Scoutkår för och önskar samtidigt lycka till på er 80-årsdag. Lycka till, ha det bra. Bilder från det här byggets tillkomst. Bland annat så visar han en massa vackra bilder från andra läger också. Jag vet inte vad det var för folk på det. Jo! Det var några som såg ut som färgade. Snygga kort var det. Ja, snygga kort röda. Ja. Två punkter, ja. Det var två bilder. Ja. Vi tänkte så här. Kökspersonalen vill gärna plocka bort maten. Och under tiden de gör det så ska jag tala om för att första gången jag var i den här byggnaden, det var 1976 till julgröten. Jag har fått kurt och våra barn var här då. Jag hade hjärtat lite grann skattbåden, för det var ju nej. Och vi ville bjuda hit på julgröt, hade ingen aning om vad det här var för några människor. Men i alla fall, vi sitter här inne. Det var inte färdigt på övervåningen. Och så skulle det vara lite underhållning, eller något liknande. Och fram kommer det två stolar. Och de stolarna sätter sig Janne Eriksson och Annika Nilsson på den tiden. Sitter alltså med fötterna på sitsen och sitter på sitsen. Och så kör de en grej, vet ni, som heter Ola. Och jag tänkte, det är ju inte klockan av någon. Jag har aldrig sett något liknande, jag har aldrig hört något liknande innan. Och då tänkte jag så här att Stina här och Helene har tänkt att visa lite grann hur det här går till, så kan vi liksom göra lite rörelse allihopa när vi sitter kanske. Under tiden de stackar lite. Vad säger du? Ja. Så tar ni samtidigt, tar ni andra och skickar tallrikarna till korten. Alltså det är en och så här i halsen, men det är en annan text till och det ljuder och han Ola, han är inte till gudlandsdagen. Så gärna flytta ut så ni kan stå på värna. Och det kanske är något där vi är på. Bernadsson, ra ra ra, håller att tjur, håller att tjur.
mötte han en och dig som en. Ra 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 ra. Därför så skulle jag kunna vara talesman för alla gäster och tacka för maten. Tycker ni det är lämpligt? Ja! Då tackar jag för alla spänglar. Men sen är det en annan. Det finns ju något i Stockholm som heter Bråkmakarna. Va? Vad är det? Vet ni om det? Vet ni vad det är? Ja. Äldrescouter säger det mer. En del vill hellre heta äldrescouter än bråkmakare. Inga jag är med bråkmakare. Tack. På grund av att denna Nilsson är som han är. Ja, vi tyckte det var lugnast då. Ja, det är länge sedan nu. Ja. Men det är ju konstigt. Vi är alltså äldrescouter. Ja, men vi har aldrig varit scouter. Och då kan man undra hur gästerna kommer man in i äldrescouten ser då. Och det beror på Monica och Kurt, Magnus, Peter, Martin och snart är det Olivia. Det blir nästan fyra generationer i scouten. I scouten idag i Kista. Det är ganska märkligt. Och ändå har jag aldrig varit scouter. Men jag har haft två bröder som har varit. Och en han hade en sån där stor hatt, du vet, ungefär som lampkvip. Lumsyster, det känns som ni han har, de har en sån där stor svart hatt. Och scouterna, de har en grå hatt med topp på. Kurt han hade en sån. Och jag var faktiskt lite stolt över den där hatten Kurt hade när jag fick se honom. Thank you.
ledare, eller har varit ledare. Om inte ni är barnsliga och lite larviga så blir det ingenting. Sen blir det som också när vågen tickar på, va? Så sa jag just det till den här bindbar som berättade genom saken. Men att det går mycket fortare nu. Och Lennart har ju också jobbat professionellt med barn som yrke. Och vi sa precis det vi säger att jag tror att ungarna har det jävligt bra på något sätt. Och ungarna är det här mycket som hinna massa saker. Jag växte av i Lidköping så var det också att gällde. Och det var på heltid. Man fick nästan spika fast man hemma om man skulle vara hemma. Det gick ju. Det var skogen alltså. Det var faktiskt lugnhet och det var avdelningsmöte. Så var det då. En vecka var det två möten och en vecka var det en. Och en kväll när morsan och farsan inte var hemma. Då, vi var många syskon i familjen. Bara med andra barn som var hos oss. Då glömde jag skolmötet. Det enda gången jag glömde mig på hus. Och jag tror att skolning är viktigt. Vårt samhälles överlevnad. Och jag vill säga att jag vet att det är viktigt. Eftersom jag nu är lite ute efter 9 år med de som har det. Och jag önskar att alla hade det. Och jag tror också då att idrotten kommer efteråt. För idrotten så sålar man ut det bästa oftast. Alla får vara med från början, sen då är det bara att läsa vad som var kvar. I scouting med goda ledare så jobbar vi med att hitta varje barns förmåga. Och jag har ju specialiserat på läger, haft mycket läger. Och jag hade ett läger en gång. Och vi skulle ha kommer och vi skulle ha barn som skulle läsa mycket vers. Och fick tag på gud. Han heter Fredrik. Jag vet inte var han bor någonstans. Men efteråt så förstod jag att han hade grava läs- och skrivsvårigheter. Men vi tränade. Och Fredrik läste en vers. Och så stolta föräldrar har jag aldrig sett. Och kvinnor var stolta. Fixar du det? Han fick ett annat visrum att leva i. Och det tror jag att många av oss har känt också. Att vi ska åt den man kanske är. Inte den man förväntas vara på något sätt. Utan man kan vara en allvarlig person. En stund. Och också den där fullen kvicksilver. Som hittar på massor av kul uppdrag på den där. Och som också lär sig leva att följa det. Tittar vi på samhället idag, och jag tror inte Kisa är olika andra samhällen, så är det alldeles för många ungar som lever utan regler. Vi skapar inte regler. När jag gick i skolan så fick man ta prov. Och det var tredje klass, och det var andra klass. Och när jag blev andra klass scout, så det var alltid en ceremoni, en högtidlighet. Och det här var kårchefen då, som hade den här tiden. Och det berättade en historia för mig. Och vi var väldigt få som blev andra klasskapet då. Och han berättade om en kille som var springkås. Och du tror att alla här vet vad springkås är. Men snart vet inte de vad springkås var från det. Och han kom till en dag med varor. Och lämnade av varorna och han skulle ha betalt också. Och sen ville killen gå sig iväg och då sa vänta, kom in ett tag. Och han såg förvånad ut. Och sen sa hon så här, du förstår att du är den jag träffar. Och precis som Anders sa, så genom skogen så träffar man mycket folk om man vågar prata med dem också. Och ofta så har man också små märken på bilen eller någon annanstans. Och
så börjar man snacka med det. Och sen öppnas en del, en annan del av världen. Men det var lite av mina skapupplevelser utanför Kisa då. Om du skulle gå till Kisa så frågar också Lennart Lindberg, hur kommer det sig att du är med Kisa? Så mycket Kisa. Jag har inte med Kisa skapupplevelser. Så det är lite som många andra med Kisa skapupplevelser. Vi har ju blivit utnämnd till hedersmedlem i Kisa skapupplevelser. Och utav en kille som jag tror att han skulle slå den där käppen huvudet på mig. Jag har varit osans världen innan. För Bostad sa särskilt jättetyst i världen. Och då tänkte jag att jag skulle få sig bålen, alltså det skulle vara tyst och det skulle vara tyst. Och det gillade jag för det ligger legat efter småsnackaren. Och sen hittade jag på någonting, men det var också någonting som denna klar bakom den denna. Så jag blev alltså dubbad till hedersmedlem i Kisa skapen. Och det var riktigt roligt. Och kanske sämre, det får vi se. Men när jag började känna folk i Kisa skapen, det var 1970 på en kurs i Ökenhult. Och det var vansinnigt kallt. Och det var nyårsändning och temat var miljö och miljövård. Och som ni vet, ett gäng ungdomar på den tiden, då gick han på massor med hyss. Och så sa jag för att han var med på den kursen. Vi åkte hem till mig, sa jag. För det gäller att våga göra annorlunda saker. Och så åkte hem till Karlsson sen, mitt i natten nästan. Och Karin och jag såg. Och det var så år sen, hemma hos er första gången. Och sen har det varit så att Erik och jag är goda vänner. Och vi är goda vänner. Och det är inte berättat för mig en gång att men att jag hade lagt alla kalotten en gång. Och det var också då den där årstiden när man var ledig mellan jul och nyår någonstans. Och det var kallt ute, Bosse var med och Stefan var med också. Jäkligt bra. Och för att hinna paddla långt den där dagen så åkte vi ut kvällen innan. Och låg i tält. Och jag tror det var 16 grader kallt på natten. Så strömfåren frös igen så släpa kanoten med snön första biten. Och sen var det inte rätt innan Bosse och jag till vippa med kanoten. Och tänker då att det är så där kallt. Och ni vet också att jag ska jobba som officer. Men han talade om för mig vad som hände då. Och då skrek jag bara när de kom ut. Därför då bara det. Han skrek att spring. Och jag bara vadå spring. Och sen när de kom tillbaka så hade Stefan och jag jobbat på deras eld. Och alla grejer och pengar så var det bra. Det är så det funkar i skogen. Att man ställer upp för varandra och man hjälps åt med allting. Och då har jag också märkt inom kurssammanhang, jag har mycket kurser i skapet. Och på en kurs när jag jobbar mycket med så har jag haft nattpass med ceremonier och grejer. Och det ska förberedas och grejas och det ska plockas in och sådär. Och det har varit fantastiskt när man då de andra kursledarna säger att nu har vi tagit in grejer. Man får inte tänka på det, men det är klart sen. Och det är sånt som också funkar i skapet. Att man hjälps åt, man är olika eller man hjälps åt med det stora ansvaret. Och den här ledningen som Kisa skolkarna hade då på Kindafället började jag inblanda i ganska rejält och hittade på många saker. Och jag kommer bland annat på en liten flicka som nu är vuxen och vi har övat med henne sedan dess. Hon sa så här en gång, titta på mig troligt idag. Och titta på mig till extra hus. För att flyga tillbara. Och det är det som skapning är. Det flyger tillbara. Det blir nu ett problem. På ett helt annorlunda sätt. Och tänk dig att få uppleva saker inte i vår tillgänglighet. Och inte sitta med tv-spel och flytta när man blir hjälp. Att få hända i det. Eller gå på det. Eller en liten dalgondel eller något. En bubblok som man hade byggt, att kunna förflytta sig med det finurliga hjälpmedel man gör, utan att leka och flytta. Det är ju underbart alltså. Och att få ögonhattar under bara himlen och ha det riktigt skönt att få faktiskt att lysa. Och sen har man också flygsikt, men man har klarat det också.
har fått kallelse dess också. Och Sverige Scouting då, som är del av att vara tydligt att träffa på oss då för att vi ska bli däckare. Så har man oftast en tillhörighet, och flera av oss har tillhörighet på olika sätt, vi fyller olika patruller. Här sitter en fysisk enkorre, och också en enkorre egentligen. Och en tjäder finns där, och lite hjortar, och lite... Det här att tillhöra någonting, att vara en grupp och jobba ihop, det är också en viktig ingrediens för Scouting, en av det som vårt program använder. Och här har vi ett gäng som jag vet heter KRX-are. De kommer att bli en oerhörd grupp ihop, kommer att slita ihop, kommer att vara arga på varandra, kommer att vara glada ihop, kommer att fixa väldigt mycket framöver. De har hjälpt oss ikväll med att laga maten, fixa maten, serva och sådär. Fantastiskt. Så det är en stor patrull, patrull på R1. Eller har det satt ju något annat namn på också? Inte än. Ja, kan bli. Vi vill tacka er på ett scoutsätt. Och det är applåder har vi hört lite grann här tidigare. Men det finns en sån här som jazzaka. Så nu får ni bara stå och se på det här ruska. Vi försöker. Här är en hyllning och en tack för ett Vi är va? Okej. Yes! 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 Tackar! Jag bläddrar igenom den där och ser hur många människor som har försvunnit.